Jaha. Då har vi käkat lite lunch. Och det här är ju video nummer 2 nu då, fast samma dag. Och lite palt kommer. Vi hade med en till liten snabbis där innan vi tog lunch. Vad har du gjort, Stefan? Vad har du hållit på med nu? Äter kebab. Äter kebab. Ja, men nu har vi ställt ut lite skyltar där också. Och så har vi dubbelbjörk här i hörnet av tomten. Och några grenar sticker ut lite väl mycket. Och den är för bred för att fälla hel åt varsitt håll. Så vi lär klättra lite i den här. Då tänker vi att vi... Du tar den högra då. Jag tar en, du tar en. Och här blir det lite öva på olika kapmetoden. Knäckkap, förskjutet motkap, öppet motkap. Men ska vi hämta lite grejer då? Det är många som är nyfikna på vad vi har för grejer på oss. Vi kan väl bara lägga fram dem och surra lite snabbt om vad det är för något. Absolut. Jaha, Stefan, då har vi plockat fram lite grejer. Vi har kommit fram till att vi klättrar båda två. Då kan vi hjälpas åt där uppe om det skulle behövas. Ja, precis. Ja, egentligen behöver vi inte vara uppe båda två, men soligt och fint. Blåser lite kallt, men det blir perfekt. Vad har vi med oss för grejer då? Vill du sitta fast på något sätt? Då har vi liksom sele, såklart. Helkroppssele. Även om Arbetsmiljöverket precis avslog någon form av, jag vet inte om det var stämningsansökan, men att föreskriften skulle ändras så att det är helkroppssele. Det avslog de för några veckor sedan. Så sittselar är ju tydligen okej då, men ja, jag gillar i alla fall att sitta fast ordentligt och avlasta hela kroppen. Det känns ju bättre. Det gör det. Så vi har någonting som sitter fast i oss, kan man säga. En förlängning av oss, det är selarna. Sen har du ju något rött där. Vad är det då? Den här har vi ju och lägger runt trädet och sitter fast i. Släpp fram. Ja, just det. Stödlina. Så vi sätter fast dem. Vi har ju på sidorna så har vi ju två stycken det vi kallar för D-ringar. Om du pekar. D-ring och D-ring. Så de sitter på mina höfter. Då sätter vi varsin ände av stödlinan i D-ringarna. Och så kan vi justera den där också beroende på hur grov stammen är eller om vi måste ta oss lite längre ut. Ja, och du har också, du skulle köra den och jag kör den orangea och det är precis samma sak. Det som är bra med de där två är att de är ju, det är stålkärna i dem. Så det går ju, ja, det går ju såklart att såga av dem, men det lär ju medvetet göra det. Och så har du någon liten mindre stödlina här som egentligen bara är ett vanligt klätterrep i en repbroms. Man måste positionera om sig. Ja, det är inte bara det, utan när vi ska såga då måste vi ju faktiskt sitta fast i två infästningar. Och då heter det att de ska vara oberoende av varandra. I det här fallet så skulle ju det kunna vara att vi sitter fast i den ena toppen med en stödlina och den andra med den andra. Men de går ändå ner till samma rotstock, även om det bara är halv meter. Så är det oberoende av varandra. Ja, rent juridiskt kommer inte vi bli lagförda för att vi har satt oss i samma stam med två olika stödlinor. Utan man kommer att kolla då på hur bra är hållfastheten i det här trädet. Och björk är generellt väldigt bra. Och den här ser frisk ut, så att det ska inte vara något problem. Så sele på. Och nu då när det är en borttagning av trädet. Vi behöver alltså inte vara rädd för att förstöra några framtida bestånd som ska fortsätta växa och ha det bra. Då använder vi också av de här spikskorna. Egentligen är det inte spikskor, utan... Ja, men här, förklara. Klarar du. Det var en spik. En spik är det. Som då hamnar på insidan. Men det blir inget bra om man sätter spiken på utsidan. Det blir ju... Då får man klättra väldigt konstigt. Det funkar kanske. En spik på insidan. Men hur många gånger har man inte satt fast den där fel håll då? Innan man har kommit på sig själv. Ja, vad dum i huvudet jag tänker. Det står ju lätt där. Ja, det är nästan brandmanna säkert. Och spiken inåt. Och på
på de här, det är kardborreinfästning. Vissa har ju läderspännband över hela. Och så låser man fast den så att foten liksom trycks i den där skålen. Så då kan man ju när man avancerar upp för trädet ha stödlinan runt stammen. Och så sänker man in de där spikarna i stammen så står man ju faktiskt ganska bra. Men hur gör du det här om du kommer förbi? Du skulle klättra din högra. Då lägger du stödlinan runt här och så börjar du avancera uppåt. Men du kommer till en gren där. Vad händer då? Ta min reservlina och koppla förbi mig. Och den lär du egentligen in med oavsett. Mm. För ska du såga av grenen, då lär vi sitta fast två gånger. Precis. Men vill man bara avancera förbi. Om vi kollar för 10-15 år sedan. På företaget jag jobbar då. Då börjar vi nästan alltid med att klättra hela vägen upp. Sätta toppankare. Och alltid jobba så. Alltså ska man jobba väldigt länge i ett väldigt stort träd, då kan det vara skönt att ha en toppinfästning. Det blir bekvämare på många sätt. Men det tar ju mer tid. Som på det här. Det är bara att ta ner grenarna ju högre upp jag avancerar. Då finns det ingen anledning att klättra upp först, sätta en infästning och sen ner igen. Ja, men vad är det här? Du har ju fått någon ny leksak. Oj, så här, vi var på C24 här i Hofors. Som heter CHs järn förut. De säljer ju motorsågar och lite annat smått och gott. Och så har de börjat med en ganska stor maskinpark på Milwaukee. Mm. Och så kommer vi in där. Jag kommer inte ihåg vad vi skulle göra. Vi skulle kanske köpa soppa eller någonting. Åh! Den där ska jag ha! Det fick jag. Till slut. Ja, men jag fick tjata en stund. Som ett barn på julafton. Ja, och det här är ju ingen motorsåg. Alltså, den här behöver ju inte följa föreskriften av AFS 2012:1. Det är en grensåg. Det står grensåg. Så den har ju inget... Ingen kedjebroms. Ingen kastskydd. Ingen kastskydd. Så, men för det vi ska göra idag så duger det jättebra. Ja, vi får se om batteriet håller hela. Ja, precis. Det visar sig. Vi har med ett extra, men... Det ska bli intressant att se. Mm. Vi har ju kört lite med den. Och ja, vi är väl ganska positivt överraskade. Ja. Alltså det ersätter ju inte en motorsåg som till exempel med stilen är det ju inga problem att montera ner hela trädet inklusive stamdelarna ända ner hit. Det är inga som helst problem. Och det kommer vi aldrig klara med den där. Men vi kan absolut underlätta idag att Stefan klättrar upp ena och grenar klart och jag klättrar upp andra och grenar klart och sen börjar vi fälla lite toppar med ja, en av oss kan ju gå ner då till exempel. Den är ju framförallt väldigt lätt. Precis. Alltså, den väger ju ingenting. Mm. Väldigt bekväm att ha med. Ja, det är ju mycket... Allting som kan få ner vikten är ju jättebra. Alltså det är ju lite prylsport där. Ju mer man betalar desto lättare saker får man och starkare. Den var ju inte billig på något sätt. Det är liksom inget biltema. Ja, ni fattar. Jag säger inte att allt behöver vara dyrt, men... Betalar man någon krona extra så tänker jag att man får lite mer kraft för mindre vikt. Så det blir nog bra. Nej, men då ska vi börja klä på oss då och ta oss upp. De här grenarna som går ut här över vägen, över elskåpet och trottoarkanten. De tänker att jag försöker vika lite här. Nu stiger saven, vi börjar få de här gröna fibrerna som är lätta att böja. Och björk är ju klockrent att böja. Vi har ju även stängt av trottoaren här också. Så att, och ställt bilen i vägen. Sen kommer vi spotta åt varandra innan vi, alltså inte utan... Hålla uppsikt. Och varselkläder har vi på. Titta. Ja. Titta på någon gammal. Snyggt. Ja, men då så. Då kör vi igång. We'll be right back.
but a rapture to end this capture. When something grew inside of me, I found my way now, and I am soaring, almost touching every star. Heavy is the crown of hearts that rests upon this head. Heavy is the crown of hearts from all the blood he shed. Heavy is the crown of hearts that kept the faith so bright. Heavy is the crown. Det är ett draggrep med oss, påkopplat på mitt rep. Men det råkade fastna i klykan där nere. Så då var jag tvungen att ta mig ner för att lossa på det där. Och dra det här repet tänkte vi använda till att fånga upp och svinga in de här grenarna som Stefan är på nu. Men nu när jag ändå nere, så det får krångla, då kan vi lika gärna släppa ner dem, så kastar jag in dem. Sätter er på en pinne här, ja. Livet på en pinne. Vill jag släppa dem rakt ner? Ja, släpp dem rakt ner. Fan, vad fint det böjer. Ja. Nej, men... Ja, men gör det då. Wike it. Ja, men jag drar undan, ja. Vik den där du. Ja, det blir skitbra. Akta repet på baksidan bara. Men det vart ju blir sällan som man har tänkt sig, va? Nu får Stefan fortsätta där uppe. Dels är det mycket trafik. Jag är med på den där. Dels är det mycket trafik. Dels kommer vi behöva rigga lite. Jag tänker så här nu, Stefan. Den sista nu, grenen som går ut ditåt, den fångar vi upp. Menar du den här? Den fångar vi upp. Så jag skickar upp repet till dig, så kan du bara låta det vända vid någon klyka där uppe. Yes. Thank you.
räcker det. Ja, då kör jag. Riktskär, tänkte jag. Gör ett riktskär då. Vi har liksom tagit bort vikten på baksidan. Så den här är i princip neutral nu. Eftersom att vi hade tillgång till draggrepet ganska lätt så använde vi oss av det. Jag kommer ju knappt behöva använda det. Men man vet aldrig, det kan komma en kastvind. Han har ingen kila med sig där uppe, så då kör vi på det här. Men gött. Gött, gött, gött. Då har vi den sista kvar då. Den som sticker ut och breddar hela toppen lite för mycket för att vi ska kunna lägga till allting helt. Men när den här är borta, då kan vi fälla de två rotstockarna som är kvar. Ja, när den där har åkt förbi, då är det klart åt alla andra håll. Nu vill han komma. Snyggt. Klart. Syftet var ju att rädda och fånga här. Det gjorde vi. Vi var ju tvungen att bromsa innan nästan allt för att den inte skulle piska till här. Att det har varit bra. Ja, då kan jag komma ner nu då helt enkelt. På vägen ner kan du ta den. Absolut. Ja.
nu lutar allting hitåt. Så att vi tar hela. Ja. Och lägger det hitåt. Ja. Ja. Eller Micke gör det. Ja. Hur svårt kan det vara? Du filmar. Jag filmar. Ja. Vad filmar nu? Får jag säga hej till kameran? Nej, jag skojar. Jaha, vad kan du? Ja, men då har vi rotstockarna kvar. Vi tar den som är vänstra, den tar vi hitåt först. Sen tar vi den högra bort dit. Vi på varsin sida av huset. Vi kör! Kick. Ja. Vad är det? Jag har inte godkänt. Vad tar ni trä? Jag skojar bara. Det är säkert du som vill ha ner det. Trött på att kratta. Ja, faktiskt. Det är jag på att prata. Som ni såg i del 1, eller ni kanske såg det, precis när jag skulle kasta upp kastlinan, då glömde ju Stefan att filma såklart. Och precis i samma ögonblick så lyckades jag faktiskt klia av mina glasögon. Kan pappa göra? Ja, absolut. Nej, jag filmade ju inte. Skämtar du? Nej, jag skämtar inte. Stängde du av han? Ja, jag sa ju det. Nu stängde. Så nu tog jag de här snabba brillorna. Coolt. Värdegudarna ler mot oss. Underbart såna här dagar. Allt blir mycket enklare. Det är liksom 6-7 grader, sol, blåser lite, fläktar, ventilerar. Det är ganska skönt ibland det också. Nu är skyltarna intagna alldeles strax. Vi är klar på det här jobbet. Och vi är nog klara för den här dagen också. Men vi kommer som vanligt tillbaka någon gång i framtiden. Hoppas ni är med oss och tycker att det är roligt och uppskattar alla filmer. Kom ihåg att prenumerera. Det hjälper oss att utveckla. Stefan, några sista ord. Det brukar ju vara ganska klokt då. Nej, jag är bara hungrig nu. Jag vill hemma äta. Ja, vi säger hej då. Hej då! Hej då!